Värnplikt innebär att du som har fyllt 18 år förväntas genomföra en militär grundutbildning med syfte att vara en del av Sveriges försvar vid behov. En plikt betyder då att du är skyldig till att göra vissa saker och kan straffas med antingen böter eller fängelse om du vägrar. Om du kallas till mönstring med fysiska eller psykologiska tester måste du gå dit och därefter genomföra militär grundutbildning om du kallas till det. Efter den militära grundutbildningen kan du också tvingas att delta i militärövningar och krigsplaceras.